Ser ni att ett nytt regelverk skulle omöjliggöra investeringar i fossilföretag till exempel? Alltså för, kring andra typer av företag kan det vara frågan om hur, ja, men hur man bedriver företagets verksamhet så att säga. Om det sker på ett hållbart sätt eller inte. När det handlar om fossila företag, alltså oljebolag, de som kolbolag, då är det jag redan varit inne på. Den verksamheten kan liksom inte riktigt göras på ett hållbart sätt. Det motsäger sig själv. Så kan vi i framtiden se AP-fonder som säger nej eller, och som avvecklar sina fossila investeringar och inte gör några nya sådana. Mm. Mm. Bild, foto.